Hörru du, hemskt mycket grattis alltså. Otroligt vad läckert. Du har varit ett jagat villebråd hela kvällen nu efter det här, antar jag. Härligt, härligt. Hörru du, när du vaknade i morse då, hade ni någon som helst tanke på det här eller? Ja, det måste vara stort. Grattis Ida! Hörru du, hur var det egentligen med det där? Spöade du Björn Dählie en gång i tiden? Så det var 10 som spöade honom och inte du? Ja, jag vet inte om han är riktigt. Jag kommer att gå. Ja, och imorgon blir det stafett. Ja. Hoppas att det går lika bra då. Blir du kvar över helgen nu? Nej, jag kommer nog att resa hem här. Jag tror jag flyttar innan det är klart. Man flyttar, man kan bara gå för 4 veckor. Man ska vara lite innan man ska lägga. Ja. Hörru du, vad jag skulle säga nu då? Har du sett att det är massor av hälsningar på seg.info i alla fall? Ja. Tore Norberg skickade någon gammal bild på dig när du var liten som ligger där. Ja. Ja, den var riktigt gammal. Han skickade den till mig, så den ligger under den här grejen med, ja, som jag har lagt upp med din bild. Och så finns det lite hälsningar från Gottfrid Jonsson bland annat där också. Ja, okej, härligt, härligt. Ja, du, lycka till imorgon också.